Jag ska bestämma vad det här blir för någonting. 10 multiplicerat med kvadratroten ur 49. Kvadratroten ur 49 det är 7. Så här har jag 10 multiplicerat med 7. Och här har jag kvadratroten ur 9 och det är ju då 3. Så jag har inget minustecken där, eller inget likhetstecken, det är ett minustecken. Och så får vi parentes. 2 multiplicerat med 3. I kvadrat. 2 gånger 3 det är 6 så jag har 6 i kvadrat där som är 36. 10 multiplicerat med 7 det är 70 subtraherat med 2 gånger 3 som var 6 i kvadrat så det här är då 70 minus 36 och 70 minus 36, vad är det? Jo det är 34. Så svaret blir alltså 34.